Nej, men jag kommer gå ganska rakt på sak egentligen. Vi på Freja handlar ju främst om just e-legitimation och hur vi kan hjälpa till när det gäller tjänstelegitimation för personalen. Men även en möjlighet för att säkra upp inloggning för elever om man nu vill. Det finns ju som precis som många sagt här inget krav på att eleverna ska ha någon form av LOA-nivå på sin inloggning, utan det räcker gott och väl med de elevkonton som de sitter på i dagsläget. Men det vi främst kommer att fokusera på är ju e-tjänstelegitimation för pedagogerna i så fall. Men hur kan vi på Freja hjälpa till egentligen? Vi har ju hållit ett par webbinar just gällande DNP, inte för att vi sköter så jättestor del utav allt som rör både IDPer och provisioneringen och även då överföringen utav elevdata till Skolverket, utan vi såg det som en möjlighet att faktiskt kunna rent allmänt bara hjälpa till att föra informationen från Skolverket vidare på ett kanske enklare sätt än vad Skolverket hade eller har förklarat. Så att det vi hjälper till med är egentligen rådgivning, att vi sätter oss ner i ett rådgivningsmöte som inte behöver ta längre än ett par 5, 10 minuter, en kvart, och egentligen bara diskutera och se vad är det för steg man har gjort som organisation. Det är ju både som kommun men även som friskola så har man en del uppgifter att göra. Kommunerna har ju kanske en helt annan form utav muskler egentligen när det gäller resurser och kompetens, framför allt när det gäller den tekniska biten. Men vi sätter oss ner och pratar om de olika steg som man behöver genomföra. Bland annat då att titta på, vill man använda e-tjänstelegitimation för pedagogerna? Och vi tittar även på vilka integrationspartners som egentligen är de som kommer att hantera själva federationen mot skolfederation, provisioneringen utav elevdata till Skolverket och även då i det här fallet provisioneringen utav tjänstelegitimationen, Freja Orgider då i så fall. Och där jobbar vi tillsammans med bland annat då som Therese var inne på, Svensk Identitet som är en av våra partners. Men vi har ju även betydligt fler IDP-leverantörer som partners också, där de då har byggt sina egna provisioneringstjänster som de tillhandahåller för att hjälpa till att skjuta ut ett tjänst-ID på respektive anställd. Vi har väldigt lång erfarenhet av att jobba med just e-legitimationer. Så att är det några så att man kan ju, precis som Therese var inne på, man kan ju använda sin privata e-legitimation också. Den är ju godkänd på LOA 3, Freja ID Plus. Men det är många som tittar på en tjänstelegitimation, och precis som många andra utav de som har presenterat idag så är det ju viktigt att man tittar på en lösning som kanske inte enbart pekar ut DNP som det enda området som man ska försöka lösa problematiken för, utan att man tittar på ett bredare perspektiv, att man tittar på en generell lösning för organisationen när det gäller HR-system, lönesystem, vårdsystem och så vidare. Eller egentligen bara allmänna system där man vill säkra upp inloggningen från att kanske använda sig av engångskod via sms eller användarnamn och lösenord bara. Sen som sagt, vi jobbar med ett nätverk av integratörer, till exempel då några av de parter som har varit med här och presenterat idag. E-lägg för personal är ju det som vi också kommer att hjälpa till med i så fall. Att man har ju en möjlighet som organisation att välja då mellan de godkända e-legitimationer som finns, precis som visades här på presentationen innan. Och vi har även en möjlighet att egentligen ge ut ett tjänst-ID fast för elever då, ett så kallat elev-ID kan man väl kalla det, om man nu önskar. Det finns ju som sagt inga krav på det, men möjligheten finns om man vill. Och sen har vi såklart support alla dagar 08 till 22 om det är så att det skulle vara några frågor eller funderingar kring hur lösningen egentligen funkar eller hur det privata Freja egentligen hänger ihop med sitt tjänst-ID. Freja Orgider för personalen då? Ja, tanken med Freja Orgider är ju att man ska kunna ha möjligheten att separera det privata från det yrkesrelaterade. Alltså att man ska ha en möjlighet att kunna utföra någonting inom arbetet och faktiskt inte alltid behöva flagga sitt personnummer eller sina privata uppgifter, utan att man ska kunna ha möjligheten att peka ut ett unikt attribut som egentligen ska vara som ett substitut för personnummer. Man kan ju välja same account name, det kan vara i vissa fall faktiskt så är det många som har valt EPPN som det unika attributet, att de organisationerna resonerat som så att de har
eftersom de har en uppgift att skapa ett EPPM för eleverna och för de pedagoger som finns inom skolan som ska användas utav inloggning till DNP, så har man även sett möjligheten att, ja, men varför inte, om vi ändå ska skapa det för dem, varför skapar vi inte det för alla i så fall inom organisationen? Och på så sätt då så har man pekat ut EPPM som det unika attribut som man vill använda som organisation. Men det är ju som sagt, det är en smaksak. Så länge det är unikt över tid så är det någonting som går att använda. Vi möter ju all compliance. Vi har ju LOA 3 godkänd både på privata e-legitimationen och även då på tjänstelegitimationen. Sen grundas ju såklart tjänstelegitimationens LOA-nivå utifrån vilken LOA-nivå man har på sitt privata Freja. Och det handlar ju väldigt mycket om att vi går i god för identiteten på personen i fråga när vi gör kontrollen av dig som privatperson när du har ditt privata Freja, och därefter så ger vi er då möjligheten som organisation att ge ut en tjänstelegitimation med säkerheten på att veta att personen är den säger att den är, och så får ni i sin tur som organisation gå i god för att personen är anställd hos er i så fall. Vi har ju DIGGs förbetalda avtal. Det är ju någonting som DIGG har tagit fram för att man ska ha en möjlighet att egentligen kunna nyttja sin tjänstelegitimation över organisationsgränser. Jag vet inte hur många exakt det är som har skrivit det avtalet med DIGG. Men jag vet att det är en del myndigheter och en del organisationer som har skrivit det avtalet. Och där man då har en möjlighet att med sin tjänstelegitimation logga in mot till exempel Försäkringskassan eller några andra myndigheter och organisationer som man kanske jobbar med internt i sin organisation. Nu ska jag säga att jag vet inte exakt om det är Försäkringskassan som har skrivit det avtalet, men det får man kanske kolla med DIGG i så fall, vilka som har skrivit det avtalet. Sen jobbar vi väldigt mycket med GDPR också i Freja OrgID och privat Freja för den delen, så får man ju alltid en möjlighet att godkänna den data som man delar med sig utav. Man får alltid se i Freja-appen vilka attribut det är som man delar med sig utav till tredje part och vart man då i så fall loggar in någonstans. Så att det tycker vi är väldigt centralt i GDPR, att man har en möjlighet att faktiskt säga nej, de här attributen känner inte jag mig bekväm med att dela med mig av till just det här och det här systemet eller den här leverantören i så fall, och då kan man neka inloggningen. Visst, det kan ju vara så att gör man det så är det ju inte säkert att du kommer in heller, för att de kanske tittar på personnummer som unik identifierare, och då får man ju i så fall stå sitt kast att kanske inte kunna logga in till det systemet. Men man har åtminstone möjligheten att se de attribut och den data man delar med sig av. Det kräver ju inte en tjänstetelefon heller. Vi jobbar ju med en lösning som fungerar både på liksom egna en-till-en-enheter såklart för de som har tjänstetelefoner eller för de som är okej med att använda sina privata telefoner för just detta ändamål. Men det funkar ju också med pooltelefoner, iPads, Android-plattor och sen även då såklart Chromebooks, för det är någonting som vi har fått väldigt mycket förfrågningar om. Just när det gäller ha möjligheten att kanske föra över sin tjänstelegitimation till en Chromebook. Och då finns det som en Chromebook-emulator som man har möjlighet att nyttja då på datorn. Och därifrån kan man ju då lägga ifrån sig sin privata telefon och bara nyttja sin Chromebook i så fall. Sen ställs ju de här in på lite olika sessionstid. Jag menar, en Chromebook kanske är din Chromebook som du jobbar med jämt och ingen annan. Och då kanske det inte är så lämpligt att man varje gång man kommer till jobbet behöver föra över sin tjänstelegitimation. Utan där kan man sätta ett högre spann eller ett längre spann, snarare fram ett par månader, ett halvår, ett år, beroende på vad ni som organisation tycker är lämpligt i så fall. Däremot på pooltelefonerna och iPads och så vidare, där är det ju kanske mera frekvent byte av personal som använder telefonen, så att där kommer ju kanske en tid eller en sessionstid vara betydligt kortare, kanske lika långt som ett arbetspass, men det är också upp till er som organisation att bestämma det själva. Vi lyssnar ju på er även om vi kommer med rekommendationer att det kanske inte bör vara jättelång tid eftersom det vi tittar ju på det från ett säkerhetsperspektiv också såklart. Vi används ju drygt av 60 kommuner, skolor och universitet i alla möjliga olika former. Vissa använder det som fysisk identifiering bara för att visa upp att man har en tjänstelegitimation. Vissa använder det för att kunna nyttja det som en tjänstelegitimation för att egentligen höja säkerheten på de system som man försöker komma åt.
Och i det här fallet då så är det ju många som använder det just för DNP, men att man också då ser nyttan av att kunna nyttja det här brett över organisationen till andra system också. Eftersom det här är en LOA 3-godkänd lösning så går det ju att använda för vårdsystem och så vidare också, där man kanske har patientdata som man behöver komma åt. Och då finns det ju ett krav på att man ska ha högre säkerhet än bara någon tvåfaktorslösning till exempel. Och sen är det ju såklart minimal administration, men där tänker jag inte ta åt sig så mycket cred faktiskt, utan det hänger mer ihop med våra integrationspartners och våra partners som vi jobbar med, för det är de som i så fall kommer att sköta själva provisioneringen av tjänstelegitimationen. Så det är deras tjänster som kommer att användas, och där funkar ju de på lite olika sätt, även om de såklart har i grund och botten samma funktioner. Sen att de ser lite olika ut och att de integreras på lite olika sätt, det får man ta med respektive leverantör som man har oftast avtal med då i så fall. Många av de leverantörer vi jobbar med sitter ju oftast som IDP-leverantörer hos er som organisationer, och de har i sin tur då byggt sina egna provisioneringstjänster som man då antingen redan har vissa delar utav utifrån att man har mycket eller lite hos just den leverantören. Men det går jättebra att ställa frågor till den IDP-leverantör som ni har och se om det är så att de har möjlighet att presentera sina tjänster för er. Alternativt att ni kan höra över till mig för att se om det är så att jag har en möjlighet att besvara de frågorna. Sen har vi ju såklart Freja för elever, finns ju som ett alternativ även om det inte finns något krav. Vi har ju det precis som vilken annan tjänstelegitimation som helst, så är ju det här precis utfört på samma sätt egentligen, förutom att man då egentligen får ett elev-ID. Man får ett bevis på att jag är elev på denna skola, mer eller mindre. Det är ju inte så klart att det är inte så vanligt att man kanske får sitta med sina mobiltelefoner i klassrummen, och då finns det en möjlighet att i så fall kunna nyttja biometri utan mobiltelefon, att man i grund och botten såklart har sitt privata Freja, men att du då också via en webbkamera på datorn då kan initiera en inloggning med Freja, där vi i sin tur då kollar biometrin på den personen som försöker logga in. Så det är ingen biometri som skickas någonstans, utan den ligger i våran backend som vi mer eller mindre gör en slagning mot och bara egentligen får tillbaka ett ja eller ett nej. Stämmer biometrin överens med den personen som sitter framför kameran? Och sen såklart så har vi en möjlighet för Chromebooks också då, för de som jobbar med det. Det är många elever har vi fått höra som jobbar med Chromebooks, men även också pedagoger som jobbar med Chromebooks, där man då har en möjlighet att dela över sitt antingen då ett elev-ID eller ett tjänst-ID till den Chromebook som man jobbar med under arbetsdagen, eller som om man nu vet att man har en egen Chromebook till exempel, så kan man ju sätta en längre sessionstid på den i så fall. Men det är lite kort just vad det gäller Frejas del i det hela. Vi har ju inte så mycket med den andra biten att göra. Vi har en ganska liten del i rollen som e-legitimation och e-tjänstelegitimation. Men ack så viktigt då det finns ett krav på att har man inte det så kan man inte göra en lösning för DNP. Men vi hjälper såklart till med de andra bitarna också för att putta er i rätt riktning till rätt leverantör utifrån vad vi anser är rätt väg att gå för just er som organisation efter att ha pratat med er och haft ett inledande möte egentligen.